visst var det väl stress, visst var det så. Visst, definitivt att det var stress. Men det förstod man inte. Hade jag fått någon som hade väckt mig på riktigt, tagit tag i mig, så tror jag nog kanske att man hade kommit, kanske klarat sig lite bättre. Jag har ju varit revisor i massor med år. Och det var ju bara så här. Bort! Nu kan du gå ut och plocka blommor. I Sverige har minst 160 000 personer en demensdiagnos. Förmodligen är den sanna siffran betydligt högre än så, eftersom inte alla får en diagnos. Många människor kanske tror att man är dumma i huvudet. Bara för att man har den här sjukdomen. Vanligast är att man får sjukdomen upp i åldern, men den kan även drabba yngre. Vem som helst kan få den här sjukdomen. Det är fler som får diagnos tidigt i sjukdomen och varje år insjuknar cirka 25 000 personer. Därför att vi inte syns så finns vi ju inte. Allt fler bor hemma allt längre och det innebär att de flesta av oss någon gång möter en person med en demenssjukdom. Det är jätteviktigt att få en attitydförändring. Få andra människor att förstå vår situation. Men vad innebär egentligen sjukdomen? Här berättar fyra personer som är tidigt i sin diagnos om sina liv och erfarenheter av att leva med demens. Och om vikten av att få stöd av andra i samma situation. Som dessa fyra som deltar i en samtalsgrupp. Jag har aldrig misstänkt att någonting var fel, utan jag tyckte att allting har fungerat väldigt, väldigt bra. Men min chef på min senaste arbetsplats, han misstänkte att det var någonting, för han tyckte att jag började glömma bort saker och möten och kom lite sent och lite sådär, så att han blev uppmärksammad på det och skickade mig på en utredning. Och den utredningen visade då att jag förmodligen hade den här sjukdomen. Eller när jag fick den här diagnosen, det första som jag gjorde, det var att gå från minnesmottagningen och bara storköt. Och Tina låg på soffan, min kära hustru. Hon bara låg och grät. Och själv satt jag på mitt skrivbord, en trappa upp och höll ett bord. Och bara fundera på, vad fan ska jag göra? Sen när läkaren sa det att ja, du har en tidig Alzheimers. Då var min dotter helt chockad. Så det var jobbigt att jag inte hade förberett henne bättre. Man vill ju bespara sina barn såna där tråkiga saker. När man har fått sin diagnos så blir man ju väldigt ledsen. Och det måste man få bli. Då jobbade jag ju på intensivvårdsavdelningen och då när jag fick min diagnos så gick jag raka vägen upp. Berättade då för chefen att jag hade fått den här diagnosen och att jag ville att man skulle se till att alla fick information om att jag hade den här diagnosen. Så det inte skulle bli massa prat och så, utan att man skulle få mer information. I bowlinglaget då, som jag är med i, där har jag berättat ganska tidigt. Och de behandlar mig som Ingrid som de gjorde förut. Men visst finns det saker som gör en ledsen också. Det är ju när folk har förutfattade meningar och inte läser av att det här stämmer ju inte på mig. Liksom. Jag tyckte att det var jättejobbigt att berätta för andra och jag har inte berättat för alla. Missat ett antal tåg, avgångar och bussar också för den delen. Klockan har jag svårt för. Och det är tydligen en sån här tidig grej som man kan få. Att klockan blir problemet. Ibland är det, nu var det tunnelbanan lite grann som jag hoppade om lite, en station för tidigt. Då har jag nog alltid lite svettig på ryggen. Nej, men så är det faktiskt. Det bara kommer en sån här förfrågan bara lite grann i mitt. Det är lite läskigt. Det borde jag ju så att säga vara 100% inställd på. Men ändå är det så att jag får en signal från att är det verkligen
lätt. Jag går väl och handlar kanske en gång i veckan. Ibland försöker jag dra på det ännu längre. Jag tycker att det är obehagligt att gå och handla i när det är mycket musik. Jag blir väldigt stressad när jag ska betala och sen när jag ska plocka ner mina varor som jag har handlat i min kasse, för det är ganska litet utrymme när nästa kunds varor kommer in bland mina varor. Utan jag kan gå ut därifrån innan jag har handlat det jag ska handla. Bara för att jag vill komma därifrån. Det kan jag bli. Stressad kan jag bli. Och mycket om jag kommer in i en affär, och det är väldigt mycket mycket människor, då vill jag gärna gå ut igen. Och sen höga ljud. Framförallt när man åker såna här tåg, de här rasseltågen som man åker, så då får jag hålla för öronen. Det klarar jag inte av. Jag har varit bjuden att titta på tv-program hos en dam, för jag har ingen tv själv. Och det var en sån här jättestor skärm och högt ljud, och jag har varit jättesnurrig i huvudet. Jag måste gå hem, jag mår inte riktigt bra. För det var liksom så mycket rörelser och så mycket färger som flaxade förbi sådär. Så att jag varit alldeles trött i huvudet. Så jag tänkte, men vad var det som hände egentligen? Ibland när jag är på stan, för jag är väldigt ofta på stan för jag gillar att shoppa. Och då, om jag har gått till något ställe som jag inte brukar gå till, då kan jag bli lite sådär förvirrad. Vem var sjuttsiken är jag någonstans nu? Jag skulle åka ut till en kund, och jag hade ju varit där tidigare, och så skulle jag åka dit och bara kolla av att det passade med måtten. Och så jag kör, tänkte jag, men gud, vad är jag någonstans? Jag känner inte igen mig. Och då var man lite rädd mitt i skogen liksom. Jag hade en avtalad tid och stressade på som 17:e dag. Backade in på en liten skogsväg och fick vända och köra tillbaka. Och jag bara snurrade runt, så till slut så fick jag ringa till den här kunden och säga att jag står i skogen, jag vet inte var jag är. Men det där, man vet ju inte hur lång tid det tar innan man är inne i dimman. När det känns lite jobbigt sådär, att det är någonting skumt idag, jag mår inte så här jättebra. Jag försöker att inte gräva ner mig, utan att göra någonting positivt i alla fall. Ja, men det här när man står precis på andra sidan tröskeln och har fått diagnosen, det finns ju hur mycket tid kvar som helst att ta vara på det. Det heter ju de anhörigas sjukdom, och i och med att man får den här så är man ju inte längre här, utan då är det de anhörigas problem. Och det där har jag satt mig lite emot, för mina barn är ju ganska unga och jag tycker inte att de ska känna att det är deras sjukdom. Den är ju faktiskt min. Det gäller ju det går ut på, det gäller ju att göra saker, det gäller att ha kul, ha trivsel och njuta av livet. Om man har ett bra stöd, då liksom fungerar det mycket bättre med allting, så att säga. Det som är väldigt bra, det tycker jag är viktigt att alla får veta när man får den här sjukdomen, det är att man kan få hjälp. Och det finns alltid strategier som man kan ta till. Träffas här, det tycker jag är fantastiskt, för att här kan alla öppna upp och tala om saker som är svåra eller jobbiga eller vad det nu är som är problem. Det har varit helt alenagörande faktiskt. Jag har gjort det. Det har betytt enormt mycket för mig. Bara sitta i lugn och ro, dricka en kopp kaffe och prata om, lyssna på andra, det är jätteviktigt. Man är ju inte ensam i båten. Det är en fröjd att få vara med i en sån här grupp. Jag tycker det här med att ta vara på den tiden man har själv, liksom att man inte låter
sjukdomen ta över för tidigt, för att vi har ju fortfarande saker som man vill göra och önskar, och jag tycker att man kan hitta nya kamrater i en grupp som här på Lunda. Hade jag inte haft den här samtalsgruppen så tror jag inte att jag hade mått så bra som jag gör idag. Vi är ute och promenerar tillsammans, senast igår gjorde vi det. Och bara vara. Jag tycker att dagarna går jättefort, för jag tycker jag håller på med massa roliga saker. Oj, nu är det redan kväll. Människor måste få information om demens. Det är väldigt viktigt att det kommer ut i samhället. Det är jätteviktigt att få en attitydförändring. Jag är absolut inte min sjukdom. Jag tycker det är viktigt att tänka så. Jag är en egen person. Andra symptom som kan vara kännetecknande för demenssjukdom är nedsatt närminne, svårt att hitta rätt ord, ökad stresskänslighet, ökad känslighet för ljud, nedsatt initiativförmåga, svårt att tänka tredimensionellt, svårt med avståndsbedömningen, svårt med uppfattningen av tid och rum.